Gymbiks gruppträning. Låt 2016 bli ett aktivt år. Hej, det här är nyheter från VK. Nu ska Umeå få en detektivbyrå. Det är Umeåbon Kirsi Abrahamsson som gör verklighet av sin dröm. Hon kommer däremot inte att smyga omkring i buskarna och spionera på otrogna. Istället satsar hon på internationella uppdrag och att ta vid när polisen inte har möjlighet att utreda. Konststölder som ska utredas, det kan handla om meritförteckningar som behöver granskas. Olika typer av kartläggningar. Visserligen fick jag ju 2 barnbarn här i december och januari. Så de tar ju lite tid också, men jag tänker mig om jag går med barnvagn och så vidare. Det är ingen som misstänker att jag observerar någonting. Birger Andersson, tidigare gruppledare för Sverigedemokraterna i Umeå, lämnar nu partiet och sina politiska uppdrag efter månader av stridigheter inom partiet i Umeå. Samtidigt begär också den tidigare kassaren Svante Rydlander utträde ur partiet. Bakom avhoppen ligger en konflikt med den nuvarande gruppledaren Petter Nilsson. Birger Andersson uppger att han inte längre står ut med de odemokratiska metoder som han menar att Petter Nilsson använder. Andersson menar också att det finns en utbredd drogliberalism inom partiet som han inte vill ställa sig bakom. Ikväll är det dags för ännu en spännande brännpunktsdebatt. Gruvor och natur står på agendan. Redan nu kan du höra hur renskötaren Per Mikael Jonsson ser på saken i inslaget på vk.se. Och med start klockan 19 ikväll kan du följa debatten på plats i Folkets hus i Storuman eller via livesändningen på vk.se. I helgen sa Umeåparet Jörgen Mårtensson och Eva Danielsson ja till varandra i iskyrkan i Vilhelmina. Kolla in det stämningsfulla bröllopet på vk.se. På vk.se hittar också längre inslag om det andra som jag tagit upp i vk 100 här idag. Ha det bra, vi ses!